Vi i Uren ska bygga pepparkakshus! Uren testar marabou, äppel, kanel. Den smakade bara marabou. 2 av 4 toasts. Thank you so much. Kommer jag bränna mig? Ja, det beror på. Ja, tack. Hallå! Nu är vi lite. Så dubbelt. Lite tunnare här kanske. Gå, tryck försiktigt. Nu trycker du försiktigt. Ja. Bam! Oj, när är vi nära här. Det är ett kritiskt moment. Det kan vara den mest missformade skorstenen jag har sett. Oj, där är den sönder! Det här är mid-game interview. Det ser ut att det går rätt och dåligt. Nej! Vi är decor squad. Om det här trillar ihop nu medan ni gör det här, då är det ert fel att det trillar ihop. Kan vi bara visa den här för kameran? Det här är skitfult. Jag måste tydligen rikta micken mot de andra när de pratar. De tycker jag är för självcentrerad. Isak gjorde det mycket värre. Prenumerera! Och gilla oss, hashtagga på alla sociala medier, hashtag Ured, så att vi får mer hashtags. God jul! Jag vill bara säga att Isak förstörde den.